Inslaget presenteras av Lobbybaren Mexican på Hotell Plaza och LDL Media. En fantastisk förmiddag där vi då har fått provköra el- och hybridbilar utav premium kvalitet kan vi väl säga. Så att vi har lyckats dels få vänligheten nog att få låna hela flygplatsen här. Och sen så har ju då ett antal bilmärken ställt upp med riktiga kanonbilar. Det är en unik och fantastisk möjlighet även att vara på Västerås flygplats här. Hur självklart var det när frågan kom till er? För oss var den oerhört självklar. Och det är precis som du säger, det är ganska unikt att man stänger av en hel flygplats på det här sättet så som vi har gjort idag. Och mycket av att vi överhuvudtaget kan göra det här, det är ju också att vi har fantastiska brukare. Vi är ju ett enormt stort utbildningscenter här på Västerås flygplats. Men samtliga flygskolor och övriga brukare har ju då lagt ner sina egna verksamheter idag till förmån för det här arrangemanget. Jag tror alla är lyckliga och är jättenöjda med det här. Det har ju kostat en slant, vi har ju alltså kostat 1500 kronor. Eller ska vi säga så här, alla som har varit här har skänkt 1500 kronor till välgörenhet och därmed fått möjligheten att vara med på det här eventet. Allting som man skänker går raka vägen till till välgörande ändamål. Så när man betalar med sitt kort eller hur man nu gör så hamnar det på i det här fallet Schysst framtidskonto. Vi har ju också de här Tillsammans gör vi skillnad och Stadsmissionen som är mottagare för aktiviteter vi gör. Vi vill att det ska vara lokalt och vi vill att 100% av de här beloppen ska gå. Inte sådär överskottet eller hälften eller 10% utan hela beloppen. En förmiddag full av biltester. Hur har det varit? Mycket adrenalin. Mycket. Jätteroligt. Det är roligt att testa de olika bilmodellerna för det är lite skillnad. Och sen är det klart att det är mycket premiumbilar där så att det är liksom en dröm. Men framförallt är det också lite kul att kunna göra de här undanmanöversproven som har varit här idag. Och inse att oj då, man kanske borde, det här är bra, man borde träna bättre. Man har ju ofta sådär kanske 100 eller 300 eller 500 kronor i månaden som man vill lägga på välgörenhet. Och helt plötsligt när det då dyker upp något mer på tapeten så tänker man att nej, men jag har tömt det där kontot. Men helt plötsligt om jag kan få provköra bilar eller om jag kan få gå på en matvandring eller om jag kan få göra någonting annat. Då tar man pengar från ett annat konto, från nöjeskonto eller från upplevelsekontot och helt plötsligt så blir det mer pengar till välgörenhet. Och det är lite det som jag tänker att jag ska göra. Men det mesta bygger jag alltså på att alla ställer upp på det här. Flygplatsen, bilarna, massa andra ideella krafter, i det här fallet också Teknikens Värld då, som är bussiga nog att skicka hit en testledare så att vi får en bra bana att prova på också. Det unika är ju att här går ju alla medel till välgörande ändamål och också indirekt tillbaka då till staden eftersom man väljer en förening eller en klubb utifrån stadens perspektiv som har ett behov av stödjande verksamhet. Många gånger så kommer det här civilsamhället till oss företagare 1, 3, 5 gånger i veckan och ber om pengar. Men alla gånger så är det kanske inte pengar man behöver ha någonting annat. Och då tänkte jag att jag skulle vilja samla ett stort antal företag och företagare och säga att hej, vi kan vara beredda att vara med när det blir projekt eller insatser där vi kan ställa upp med annat än pengar. Vad känner du? Vad har varit den häftigaste wow-känslan eller den största överraskningen idag? Ja, det är väl egentligen att åka den mest miljöriktiga bilen och den som ger mest adrenalinkick än Tesla. Det går inget annat att säga. Oj, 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 oj! Det är så ovanligt. Det är så annorlunda. Det är så mycket kraft. Ja, det här låter underbart. Det är egentligen det enda vi har kvar. Det är väl att åka vid elbuss, va?
Ja, jag tänkte faktiskt få göra det, för det är också liksom en pojkdröm att få köra en buss. Vem vill inte göra det? Inslaget presenteras av Lobbybaren Mexican på Hotell Plaza och LDL Media.